Rå om 3 dagar. Per hittar det på mitten. Kommer man i första läget direkt faktiskt. Nu upphakad. Elving. 1-0 till Villa Lidköping. 1 minut och 23 sekunder tog det för. Man svarar på det här då i Sandviken. Kommer mitten, men här kommer Hagberg. Han missar den. Ingen balja från Hagberg för att kvittera. Det är inte som att det är från Ljusdal. Det är som att han är Mårtensson. Vi ska se vad som händer. Ska bryta den, för här kommer Villa. Åh, vilken räddning från Elving, men bollen är fri. Och vi har 2-0. Björkegren lyfter den in. Det ska inte få något skott i första läget på målarna. Den studsar stolpe. Ja, så nära. Här har vi skottet i mål. Villa gör en 3. I form av nummer. Villa gratis bollen har på mittplan. Titta här då, titta här då, titta här då. Ja, bollen passerade väl in igen. Men det är en fin räddning i alla fall från Elving. 2 gånger. Andra halvleken händer inte supermycket förutom Frimans jättemöjlighet. En matchbild där som Villa nog är rätt bekväm. Och så smäller det! Och Engström har ryggen mot mål! Ja, fint spelat in här mot Kristoffer Edlund som klappar till och då hittar han nät. Då hittar han nät, skyttekungen. För andra gången i matchen. Gjorde ju straffmål i första minuten redan. Bollen kommer in, den går långt bak. Jag har variant här tillbaka på Hannes Edlund. Och så blir skottläget i andra sekvensen där för Daniel Berlin. Och då är det 2-4. Ja, målen tog att rätt här nu. Det var 3 mål inom loppet av 7,5 minuter. Dahlin till Arvidsson och då gör han mål. Ja, det är slarv från Sandviken som bjuder Villa på en kasse här i 66 minuten. Ja, det där. Här ser vi dagens matcher och kolla på Edsbyn. Vad är det de håller på med, de rödblåa? Ja, kolla här på Sandviken då. Ja, jag tackar jag. Engström i mål, sitt andra. Det är de också. Matchbollarna kommer från Syntronic. Ja, nu tappar de boll i eget straffområde återigen. Direkt efter reducering för Sandviken så... Nu gjorde ju några fler till och med. Örebrosonen. Ja, mål! Ja, från ingenstans. En rysk effektivitet när vi ser upp för andra halvlek. Det gäller att vinna matcher. Får väl höra här vad Iris Nemi säger efter matchen. Nu är det mål. Definitivt punkterat. Joel Broberg gör... Och nu har vi Jesper Timfors vid vårt headset. Och Jesper, vad säger du efter den här segern emot Sandviken på bortaplan? Nej, men det är väl... Helt okej. Okay. 2 poäng, det går inte att få mer. Så att det är skönt att ta med sig hem. Ja, varför slår ni Sandviken idag? Är det grundnivån eller är det bara att står ni för en bra prestation? Vad tycker du? Alltså helt okej okay prestation, men inte kanske det vi vill vara. Det är svårt att vara riktigt bra jämt. Det här är ju ändå en prestation som räcker. Jag tycker Saik är rätt bra idag också, så att det är väl lite både och. De får oss och inte riktigt få ut allt och ja, vi får inte riktigt ut allt. Hur är det att spela i ett lag då? Stå i mål i ett lag som, ja, där en normal prestation räcker till vinst 9 gånger av 10? Nej, men det är kul. Alltså det är kul att veta inför varje säsong att man kommer ha en bra chans att gå hela vägen. Sen är det fruktansvärt svårt, men jag har duktiga medspelare framför mig och så när de missar lite så får man förhoppningsvis ta någon boll eller två. Ja, precis. 6:e raka under säsongsinledningen här. Vad säger du? Det är jättebra. Kanonstart ju. Ja. Mm. Och ni slog ju, eller tangerade elitserierekorden nu då i antalet matcher utan förlust. 35 raka. Vad ska man säga om det egentligen? Ja, det är bra. Det är bra på riktigt. Det säger väl också någonting om lägstanivån hela tiden och ja, men vilka krav vi har på varandra och
Jag tycker det är skönt att vi liksom vill vinna varje match så mycket så att vi tävlar riktigt ordentligt. Så det var en tangering, va? Mm. Ja, då hoppas vi att vi slår det på fredag. Ja, jag tänkte komma till det. Vad hade man fått för odds om man gissade här att ni skulle slå det 25 år gamla rekordet i Skövde av alla ställen på fredag mot Frillesås? Det är hög odds. Det måste vara 999. Det blir spännande att åka dit. Jag är ju ändå ganska nära från trakten. Jag har varit där och spelat. Det brukar vara mycket dimmigt, så att vi får se hur det blir. Ja, det är ju den enda bandyarenan i Sverige då, med tak fast utan väggar. Kan du berätta här för oss som kanske inte riktigt har koll och framförallt för tittarna, varför vill Villa Lidköping spela en match där? Det är en jättebra fråga. Nej, så här var det väl. Det skulle ju varit ett evenemang i arenan, och istället för att spela på utisen så ville man väl försöka vidga bandyn lite i Skaraborg då. Så att då försökte man väl sy ihop ett bra koncept, och det har väl verkat som de har fått med lite folk på det, så att det är väl bra för klubben. Ja, det ska bli intressant att se på fredag. Vi gratulerar till segern idag, så hörs vi då, Jesper. Ja, tack så mycket. Jesper Timforsen.